Min nya bok heter Södra vägen till Saltön. Södra vägen ligger i Göteborg. Och där bor en del människor som har skrivit två böcker om. Öster om Heden och väster om Vinga. Men nu har jag gjort så att jag har låtit då en del av de människorna i Göteborg ta sig till Saltön och bekanta sig med de som bor där. Alltså Saltön ligger ju i Bohuslän och jag har ju bott året runt i Lysekil när jag skrev de flesta av de här böckerna bara för att se hur det är på vintern. Och det är ju så att många badgäster som de fortfarande kallas eller turister, de tror att Bohuslän bara finns i juli. Och då är det ju så att på Saltön är ju drabbat också. Så att då den vackra baddräktsdesignern Filip, han bygger ett spa. Som då, och då blir det ju genast rusning. Tyskar och alla möjliga kommer från alla håll. Det är det handlar om alltihop. Ja, där jobbar Johanna till exempel och Emily, som båda de karaktärerna känner vi ju från Saltö. Ja, Emily liksom gillar ju inte, men hon är ju en krydda. Annars är det, jag kan inte återuppväcka McPhee. Jag tänkte ett tag, jag ställer honom i duschen som de gjorde med Bobby i Dallas. Ja, väster om Vinga, sist vi träffade det gänget som förekommer där, när alla försvann därifrån var det en kvar och det var Göteborgs rikaste man, Roger Holkfjell. Och han köpte en gummibåt och gav sig ut i vågorna med två åror och siktet mot horisonten, alltså mot Danmark och Skagen, eller kanske tänkte han drunkna. Det vet man inte. Men i den här nya boken får man veta hur det gick. Sen hände det oväntade saker. Även för mig väldigt oväntade saker i den här boken. Jag blev överraskad ideligen.